Open Art är ju en ambition att istället för att människorna ska komma in i konsthallen så ska konsthallen flytta ut till människorna. Så att människor som normalt sett inte kommer i kontakt med den här typen av konst ska göra det. Just kallar det för Open Art för att vi öppnar upp, vi tar bort väggarna, vi ställer ut konsten på ovanliga, annorlunda ställen och på så sätt så möts vanliga promenadbesökare eller folk möter konsten och det sker nya möten, man tycker saker som man inte tyckte förut. Bara igår så var någon som sa, du Lars, det där med att ställa ut konst på gatan, folk pratar hela tiden, vet du om det? Vi har ju varit inblandade från början det här året nästan. Dels har vi haft hade stora invigningsfesten här lördagen 15 juni. Jätteroligt. Verkligen alla var här. Och så självklart är det ju jättebra att Scandic får vara en del av Open Art i och med att vi har ett konstverk inne hos oss i lobbyn. Så den tycker vi tycker att det är jätteroligt, för det här är en kul händelse i hela stan tycker jag. Det vi märker är ju att det väcker ju uppmärksamhet att vi har det här i lobbyn. För det syns ju att det här är ju ingenting som är normal inredning. Förra Open Art så var det verkligen den gula kaninen som dominerade hela evenemanget. Det vi ser nu och som jag tycker är väldigt bra är att man har inte satsat på att få en gul kanin till. Utan man har breddat hela evenemanget och har en lång rad olika konstverk som jag ser kan bli snackisar i framtiden. Det unika med Open Art är kanske att vi just bjuder in bra konst. Vi vill titta på bra konstnärer. Men det behöver inte vara etablerade konstnärer som är världsrenommerade. Utan vi säger, har du en bra galen idé, låt oss sätta oss ner tillsammans och titta om det går att genomföra. Så här vill vi visa utan att poängtera vem du är och var du kommer ifrån. Utan det är ditt verk som ska tala. Jag tycker Open Art är ett helt fantastiskt evenemang. Och det säger jag inte bara för att jag är turistchef. Jag tycker det är jätteroligt även som privatperson att gå runt och bara njuta av alla de här konstverken som finns i stan. Ja, det är helt fantastiskt. Det är helt underbart. Man går som ett lyckorus bland alla de här fantastiska konstverken. Jag tycker det är en jätterolig grej. Det är kul att det fixas i stan. Det livar upp centrum sommartid. Det är mycket som gör att Open Art just vänder sig till en bredare publik. Vi tar bort väggarna, namnet finns det redan. Men vi tar också bort trösklarna så att man ska våga sig närmare konsten. Och det kanske resulterar då i att man blir nyfiken. Och just det här nyfikna gör att om man då åker till en annan stad eller när det inte är Open Art så vågar man sig in över den där tröskeln till samtidskonsten. Jag gillar ju den här fantastiska finska verket vid slottet. Han är den 8-meters mannen som står och kissar så man kan liksom skåda Örebro slott då, från medeltidsborgen genom Strålen.